Skidum Bangalore. Och låter som om du inte riktigt helt förstår. Jag finner svaren på Tjuvholmen. Där står en konsulent och säger det om igen. Det finns aldrig en väg här och här man kommer. Det finns inte sån och plager men det finns en butik med en app för allt.